Tjena allesammans och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Då är jag och Lucas, jag spelar Ratchet och Clank Rift Apart. Och det är avsnitt nummer 8, I believe. Jag tror att det är avsnitt nummer 8 och sist vi avslutade här. Precis här, ja, eller ja, jag vet inte precis, men ja, ja. Vi kunde hitta massor med lobby. Jag ser en guldbult, den tar vi. Jag ska bara åka dit och ta guldbulten, så sen syns vi när jag har tagit den. Så, då börjar vi nära oss guldbulten. Åh, jag ser den. Åh nej, vi måste följa efter en sån här. Kul. Öka farten. Okej, det är en sån här. Jag måste tajma. Yes. Jag tajmar det. Rätt kör man plötsligt. Och jag ser en reva där också. Okej, vad fick vi nu då? Vi fick RPG. När du träffar en fiende flyger siffror i luften som visar hur mycket skada du gör. Ooh, det kan vara nice att ha. Kanske, jag vet inte. Och så hittar vi en reva här, eller vad det nu var. Jag vet inte om vi har tagit den innan, men vi går in i den. Inga problem, Ratchet. Vi är ju parkourmaster. Nu ska jag bara inte ramla här. Så fort man säger det. Oh my god. Okej. Jag vet inte varför jag slår på svampen, men visst. Okej, håll på då. Men det gör vi inte här på OG-Lukas-kanalen. Nej, jag vet inte varför jag slår på. Jag säger så många dumma saker i mina videos. Och så dör jag. Och så är vi fortfarande Parkour Master. Gissa om vi är. Och vi hittar en pansar. Nice. Hoppas att det är till den här överkroppen. Falsk. Vilken är den här då? Stövlar. Hur ser de ut? Oh, jag undrar hur de andra kommer vara. Vänta, hur ser de ut? Wow, den är knappt röd. Oh my god. Okej, nej, de har vi inte. Vi ska ha de här, så ja. De var inte så snygga, tyckte jag. Wow, sheesh. Jag ska se, var är vägen tillbaka? Hallå? Var är vägen tillbaka, spel? Jag behöver en väg tillbaka. Så... Vänta. Oh my god. Det där var för nära. Är det här? Här borta är det. Jag klarar mig. Jag behövde inte gå och göra den där Phantom Rushen. Okej, nu ska vi... till skeppet. Kan man snabbt för... Nej, det kan man inte. Okej. Men vi ses när jag kommer till skeppet. Så ja, nu är vi här. Äntligen. Det tog 1 miljon år för mig. Alltså, oh my god. Jag är verkligen inte bra på att... åka med de här stövlarna. Oh my god. Okej, nu vill jag inte riskera att dö, så vi använder den. Så. Och nu är vi här vid skeppet. Alldeles strax. Nu så. Okej, var ska vi åka? Så vi ska antingen åka till Blizzard Prime eller Cordelion. Och här på Blizzard Prime så ska vi vara som Rivet, och här antar jag att vi ska till Ratchet. Var som Ratchet. Jag tror vi... eller vad... Ja. Vi kör som Rivet. Det kan vara kul att spela som Rivet. Sa du att Ratchet fick dimensionatorn för att kunna hitta de andra lombaxerna? Tänk att få möta någon som jag och hitta ett hem, om det nu kan kallas det. Kommer det att fungera? Nej. Nej? Nej!
Oh my god, alltså vad har hänt med den här planeten? Oh my god. Wow! Det är som att vi är på månen. Det där var spännande. Ja, vad är det här för? Den kallas för Brisonkristall. Prova att använda hammaren på den. Okej. Brisonkristall. Wow! Jag har lagrat energi från dimensionsrevorna. Oj, en ny dimension. Är det här ditt blizzard? Nej, men vi kan hitta intakt faskvarts här. Vi borde leta reda på gruvarbetarna. Okej. Åh, men kul. Så, oh, wow. De där kristallsakerna, om man slår på dem så är det som att man är på månen efteråt. Okej. Vänta, vänta. Jag vill nog faktiskt byta den här. Jag vill nog ha... Vi kan testa dem. Jag vet inte vad det står där, men vi kan testa. Seismisk aktivitet. De är konstiga, men vi kan testa. Och så ska vi... Bara göra det här lite snabbt. Hunden ska ha... Den här rosa och vit, för det passar Rivet, tycker jag. Samma där. Och så... Eller... Nej. Vi tar den rosa. Så ja, det här ser mer ut som Rivet. Vänta, jag glömde en sak. Förlåt. Här. Nu ska vi... Bubbelgum, kan det vara den? Jag testar. Ja, jag hittade rätt. Det här är som... det här passar som Rivet, tycker jag. Okej. Okay. Oh my god. Jesus! Vi måste ta oss till andra sidan av det där fönstret för att avaktivera nedstängningen. Du får fortsätta sen. Kom en röring. Titta gärna runt. Nej, inget nytt. Och jag vill nog ha den här vakuumkanon. Alltså jag kan inte uttala den namnet. Ska se, vi kan göra lite uppgraderingar. Negatronlåser. Tackar. Är riktigt bra. Vi ser, det var någon borrhund. Yes, den behöver verkligen en boost. Nej, skojar du, vi behöver en till. Ja, men vad fan. Vi måste ta oss till andra sidan av det där fönstret för att avaktivera nedstängningen. Ännu okay. En dimensionsgrej. Ja, instabiliteten blir värre. Nej, ska vi slå på den här? Gruvan inte är i drift. Kul! Vad är det där? Inget jobb, ingen faskvarts, ingen planet. Vad mer vill du ha, va? Mitt förstånd? Visst! Varsågod! Om det hjälper fick jag veta att det finns en annan dimension där blizzarder intakt. Intakt? Du kan du? Självklart! Blizzardkristallerna! Om planeten inte har förstörts än. Okej. Förstår du vad hon pratar om? Vänta, vad är det med Mr. Zircon? Vänta, vänta. Åh oh, nej, man kan inte. Vad är det med Mr. Zircon? Nej! Okej, ja, hon försvann. Wow. Så att sikta på en magnetisk yta cirkel för att magnethoppa. Okej. Okay. Gitt! Oh my god. Okej, okay, det här är konstigt, men... Ja, visst. Oh, vad har hänt med den här planeten? Alltså, det är verkligen som att vara på månen. Nej, det kommer ta en evighet att samla på dem. Jag sticker. Okej, nu ska vi se. Nu ska vi hoppa dit. Gitt. Bonk. Så ja. Och så ska vi hoppa dit. Och hopp. Nice. Och lite raritanium, det tar jag jättegärna. Hon sänder till alla som vill lyssna. Åh, nu är vi på andra sidan här. Okej, okej. Vad är det här för något? Klick eller klack eller klick eller klack. Klack. Aha! Såja! Oh, nice! Hej då! Borta, borta, borta. Bonk! Jag vet inte om jag gillar den här bonusgrejen som ser hur mycket skada vi gör med våra hammare.
Vänta, vad ska jag? Jag ska hitåt, okej. Vänta, fanns det inte någonting här borta, eller? Seismisk aktivitet har förstört bron. Ja, vi får ta någon väg. Japp, det får vi göra, Rivet. Men jag skulle bara kolla om det fanns någonting värdefullt där bak. Vilket det inte gjorde. Wow, oh my god, fy vad det där var läskigt. Åh, men kul! Är ni som sandhajar, eller? Fast ni är inte lika snabba. Oh my god! Jag glömde att det fanns en sån där. Eller att det var en öppning där. Dö. Men dö. Nej, jag sticker. Jag åker inte med dem. Hej då. Ni är ändå för långsamma för mig. Hörru! Var är ni? Vem bryr sig? Fånga lombaxen! Kanske borde bry dig var ni är. Budgetbusar, just det. Och så har bonden gör 413 damage. Holy moly macaroni cheese noodle. Aj, som in i helskotta. Ta den. Ta aj, som ger mig så fan. Hej då. Hur var... Vilket superjump de gjorde. Jag var i luften och de var num num num. Nej, inte ens i närheten. Okej, okay, hit ska jag, ja. Oh, det här är som en hiss. Kan jag... Ja, det kan jag. Och det vill jag inte, okej. Okay. Okej, okay, helt okej. Okay. Lite uppvärmning. Vi behöver ett sätt att bryta faskvartsen. Kanske med den enorma borren. Vi måste hitta någon som kan visa var den är. Är det där en borr? Okej. Okay. Kul att veta. Så... Är ni onda? Nej, ni är goda. I guess. Lite raritanium. Tackar, tackar. Har jag missat någonting? Jag missade lite raritanium. Och jag missade... Eller vänta, va? Vad är det? Vad är det? Blisonkri... Jaha, det var... Ja, ah, okej. Okay. Jag är dum. Och det finns en sån kristall här. Vågar man använda den? Oh. Det här är alltså gruvcentralen. Någon här kanske kan visa oss var borren är. Chefsingenjörens kontrollrum borde vara i närheten. Du är full av roliga fakta, du. Absolut. Till exempel tillbringar en genomsnittlig gruvarbetare 72% av livet under jord. På riktigt? Nej, men jag vill inte tråka ut dig med ointressant kuriosa. Klank, du är rolig. De här personerna verkar vara lika förvirrade som du. Hur kommer jag upp dit? Nedstängningar, interdimensionella revor. Jag förstår dem, men vi behöver den där borren. Vi borde skynda oss. Okej, okay. Här finns det. Dimension kan hända här härnäst. Ja, det vill vi. Men, kom igen, Rivet. Tack. Så ja. Nu slipper vi allt folk. Och vi kan ta oss längre fram lätt. Gud, vad kul. Det är många personer här och det tycker vi inte om. Alltså varför behövs det en onynivå splitter fragmentgranat? What the hell? What the freak? Har den bytt namn nu för att den gick upp i nivå eller va? Nej, jag förstår så lite. Här finns det lite raritanium. Tack, tackar. Jag tror vi ska in här. Där kunde man inte slå i sönder. Åh, här fanns en sån... Okej, okay. Hopp! Så ja, och hopp! Och så hoppar vi hit. Och så hoppar vi dit. Och en guldbult! Let's go! En... Yes, very shiny. Okej, vad fick vi nu då? Nu fick vi... Ge ditt skepp ett nytt utseende. Ooh! Ja.
Och så det är rött eller blått. Jag vill ha det rött. Jag gillar rött. Kommentera vilken som är en favoritfärg. Okej. Eller var det dumt? Okej, jag tror det var dumt. Hej Mrs. Circon. Jag har fortfarande inte gått med den. Jag behöver 17 500. Jag kan uppgradera. Vad är det? Fragmentgranat. Okej. Nej, men nej, jag vill ju uppgradera den. Bonk. Det där ser lovande ut. Ja. Ah, hallå, du förstör min skärm. Person. Så ja. Glad du står till tjänst, röring. Yes. Okej, jag tar bort den här markeringen. Bort. Jag tror vi är nära kontrollrummet. Okej. Okay. Dekorationen här är aningen mer färggrann än i min dimension. Fokusera. Åh, ursäkta mig. Du, han har en... Åh! Titta vad bra jag är. Jag hittar titanium bakom lådor. Så bra är jag. Okej, hit ska vi. Vi ska åka en framtida hit. Oh my god. Kan vi förstöra den där? Oh my god, det känns som att det är en jäklig jordbävning. Hopp. Där, det där måste vara chefsingenjören. Var? Är jag blind? Här finns något. Nej. Okej, jag antar att vi ska bara hit. Hallå? Hör du det där? Nej. Röster? Jag har inte hört dem särskilt länge. Men där det lila finns... Finns även rösterna. Först skalv och bli som kristaller. Nu detta. Jag hör ingenting. Utom någon som undrar om ni ska borra efter faskvarts snart. Först måste jag få veta vad som pågår. Det kan ju hända att hela gruvan är hemsökt. Jag har skickat ut mina robotar för att skanna det lila. Och? Jag måste hämta dem. När det är säkert. Ja, du kan inte göra det nu. Vänta! Jag letar reda på bultarna och tar med dem hit. De här robotarna har snappat upp ett meddelande från din dimension. Kanske från personen vi mötte. Förhoppningsvis kan de hjälpa oss reda ut vad som hände där och förhindra det här. Kom nu! Okej. Vi ska åka hiss igen, eller? Testar, testar! Robotarna bör ha följt rutten som är markerad av mätstavarna. Jag är säker på att titanium. Skalven ökar i frekvens och i storlek. Åh, Eva. Utan att behöva oroa sig för jordbävningar och lava. Oh my god. Där var det lava. Hej på dig. Jag ska bara kasta en sån här bomb. Hoppas att det går bra. Och så får du en bollhund. Och du dog. Men hon vill inte hoppa. Jag håller på att säga han när jag menade Rivet. Så, jag gör bara det för att. Och jag klarar det här utan den. Oh my god, oh my god. Dö. Här är Tanium. Men varför är det så många såna här? Wow, aj. Det är så. Okej, jag ska rädda dem. Jag ska bara leta klart här. Så, nu kan vi leta efter dem. Oh my god! Jag följer dig. Nej! Oh my god. Jag vet inte hur vi klarade det, men vi klarade det. Okej, hit ska vi. Kul! Kul att se er här. Jäklar. Jag måste hoppa hit. Hit. Oh my god. Okej, jag hinner inte. Oh my god. Då så jag, tack. Okej. Vi klarar oss. Och så slår vi på denna. Wow.
Och vi var där uppe. Jag kontaktar henne så att hon kommer tillbaka hit. Hon verkar ha snappat upp en ljudfil. Jag ska kika på den. Det finns ett gammalt labb längre fram. Känner jag Jim rätt så åker han dit först. Jim? Jäklar vad mycket Ravitanium vi hittar. Ni ser inte mig va? Bra. Ta den. Ni är så döva och blinda. Om ni inte var döva så hade ni hört mig. De tror inte jag dör. För jag hörde hundarna. Oh my. Finns det? Nej, jag tänkte väl. Där finns det en hund. Eller så ser jag i sinne och använder en fragmentgranat i onödan. Kul! Okej. Okay. Hit ska vi. Eller jag vill slå på den. Nej, den kan jag inte slå på. Den är skyddad. Vänta, varför skyddar de sådana där? Jaja. Vänta att vi ska hit. Yes. Boghund. Vad? Oh! Det var nära ögat. Yes, det var nära. Jaha, hur kommer vi dit då? Är det, ska jag klicka klocka? Ja. Nej, det ska jag inte. Hallå? Nej. Man kunde. Oh my god. Soja, wow. Nu kan vi gå igenom här. Bam. Yes. Nej. Tråkig, du är Rivet. Förfrågan nekad. Ledsna ljud. Återvänder till chefsingenjören. Sluta nu, Jim. Förhoppningsvis har han snappat upp interdimensionella meddelanden istället för att försöka träffa nya vänner. Fientlig enhet upptäckt. Okej. Det var konstigt. Så jag antar att jag ska hit. Men inte ta den här vägen. Måste ut ur grottan såklart. Nej men hej! Nu ska du dö! Det var trevligt att träffas. I graven. Okej, det där catchade inte jag. Whoops! Du är död. Nu är du död. Icke biffen, jag tappade räkningen. Kan man inte hoppa över dit? Vänta, vad ska jag ska slå på den här? Nu kan vi slå på den. I stort sett alla jag träffar jobbar för kejsar Nefarius. Ah, jag förstår. Ja, här kan man inte skaffa några vänner, Rivet. Eller Clank. Så ja, bonk. Okej. Ta den här, boom. Ta den här, boom. Ta den, boom. Boom. Ta dig. Du, jag hjälpte dig. Och så dödade du mig. Det är inte så jävla kul. Eller snäll menar jag. Snällt. Alltså jag kan inte prata. Som vanligt. Här fanns det ingenting. Okej, vet ni vad? Jag stör mig på de här flaskorna. Vi tar bara van standard. Jag vill ha standard. Det måste finnas ett sätt att nå den. Ja, genom den här, kanske. Yes. I'm smart. Marty. Raditon. Ja, jag trodde det här var fel. Det är något jag saknar. Jag vet vad du saknar. Allting. Så därför ska jag... den här såg jag inte. Kranen flyttade på kristallen. Det här kan ta sig ett steg närmare. Okej. Okay. Nu förstår jag. Jag tror jag förstår.
Då ska jag så. Och sen... Så. Gjorde jag rätt? Ja, jag gjorde rätt. Ha! Ja. Nedstängning av anläggningen aktiverad. Åh nej. Ingen fara. Jag designade säkerhetssystemet själv. Okej. Okay. Men enligt rörelsesensorerna så är de inne i huset. Huset? Det här är ett hem. Oh my god. Oh, what the freak. Oh men kul. En sån här liten juggernaut. Åh, det var nära som att den inte ville dodga. Wow. Åh, sheesh. Aj. Ta den. Oh my god, det är många såna här små. Gud vad kul. Nej. Ta den. Ta den. Wow. Ta den. Bonk. Wow. Aj, som in i fasans. Ta Mr. Fungi. Och just den här blickskilaren har vi inte använt. Wow. Tror jag i alla fall. Dö. Let's go. Let's go. Inga inhemska livsformer upptäckta. Säkerhetsväggar avaktiverade. Tack och ha en glödhet dag på Blizzard. Tack så mycket. Jaha. Okej. Hej, är du min nya bästis? Nej. Säkert. Glada ljud. Jag ska ta med dig till vår faskvartsborr i vänskapens namn. Okej. Sant att det hoppar över den. Oj, det är inte bra. Oh my lord. Är identisk med den vi såg på Sargasso. Bra, då kan du ta hand om den. Åh nej, ska vi inte... Åh, vi ska hålla på med de där dimensionerna. Men Clank, gud vad kul. Har jag missat någonting? Jag har lite av titanium. Ja. Okej. Vi klarar det här, Clank. Jag såg precis Ratchet på Savali. Jaså, hur är det med honom? Toppen, smalare än jag hade föreställt mig. Men hjältemodig som vanligt. Men nog om det. Dina möjligheter väntar på att du ska leda dem till metaterminalen. Mina möjligheter kan inte ta sig igenom med så mycket vind. Kan jag tynga... Ah, det där är tungt klung. Det tynger ner alla föremål som det nuddar. Okej. Det är ganska uppenbart när jag sa det högt. Men hur stoppar jag den här då? Vad har du egentligen kan jag kanske... i den där boken? Kan jag kasta den där? Åh, versionen av all samlad kunskap. Oh, det kan jag. Gött. Katalogiserad av min far. Och vem är det där? Jag tror att du känner honom som rörmokaren. Ta dig. Vad gör han nu? Han är på sin första semester. Och då överlät han allt åt mig. Jag försöker så gott jag kan. Åh, jag tror jag vet vad jag... Ge mig den. Boom. Ner med den och så ger du mig dig. Och så kastar vi den dit. Och så måste jag hjälpa er. Och så har vi nog klart det. Eller? Jag är blockerad. Den där sågen kan nog hjälpa mig att röja väg. Jaha, hur? Eller? Hur? Om jag tar den så... Ja, nej, det funkar inte. Ner med det igen. Finns någonting här då? Nej. Vad ska jag använda där? För där, den måste jag ha. Oh my god, vad dum jag är.
Ja, jag fick den. Ja, för annars går de bara dit. Så den måste jag ha där. Jag har inga mer klot. Nej. Så... Alltså, jag vet inte. Det finns ingenting annat. Om jag tar det och så sätter det där. Ah, vi ska använda den en gång. Nu förstår jag. Hur fick du namnet profeten? Jag valde inte namnet själv. Det var Svalimunkarna som gav mig det. Efter att jag hjälpt dem identifiera vissa saker i deras arkiv. Så ja, nu kommer den nog att funka. Jag pekade bara och sa saker som: det där är en blargisk telefonbok. Det där är en Kurtjuthand. Det där är en kärleksdikt från Teraklon. Okej. Okay. Så ja. Yes, det där måste jag skriva ner, för det var makalöst, Clank. I know. Teleportera. Oh, nu kan vi teleportera oss. Gött. In i nästa pussel, I guess. Okej. Hon hackade sig in i min hjärna och såg alla mina minnen. Okej. Är det sånt ni ungdomar sysslar med nu för tiden? Jag hänger verkligen inte med. Okej, jag måste gå upp på den här. Det är intressant att Ratchet och ta den här. Trots att de är dimensionella motparter. Ratchet hade ingen måste robotar. Kunna... Nej. Det har Rivet. Ah, jag måste göra så. Men hur får jag ner det då? Nu ska vi se här. Funkar... Ja, ska jag ta det här klotet? Oh, hallå. Situationen är visst tyngd. Hahaha, Clank. Vad händer om jag tar den så? Men jag tror att det finns fler klot att hitta. Så ja. Och så stoppar jag den där. Så. Och så kan jag ta det här klotet. Så. Oh my god. Så där ja. Där ska jag den. Och så tar jag dig. Och sätter där. Så jag lätt som en plätt. Eller inte allt. Ta den här. Och så... Bort med den! Nu så lätt som en plätt. Easy money. Okej. Okay. Nice. jag höll på att inte göra det, men jag gjorde det. Jag får känna en like för det, eller? Okej, jag antar det här är sista. Oh my god, det här är många fläktar. De är bägge väldigt tandiskraftiga. Ge mig den här. Som alltid snöar in på detaljer. Jag tror att jag ska använda den där. Kanske inte alltid. Men... Kan jag... Oh my god. Så. Nu då. Ge mig det där klotet. Vi kommer inte behöva det än. I think not. Ta så. Så att jag kan ta det här klotet. Tackar. Och så sätter vi den där. Men oh my god. Och så tar vi det här snabbklotet. Såja. Clank! Jag tror jag vet hur jag kan hjälpa dig med ditt lilla snö in på detaljer problem. Du måste bara tro på dig själv. Vad menar du? Jag behöver tungt klot. Där. Jag har lärt mig av min far. Det är att man kan komma långt. Bara man låtsas att man vet vad man gör. Det och jag tar med vaskrensaren. Men kan jag få... Ska se, hur ska jag göra här då? Eller ska jag ha den kanske... Nej. Nej, det var fel. Det gör ingenting.
Vet du, hur kom de dit? Ha? Hur kom de dit? Vänta, ska jag först kanske springa? Okej, nu. Spring. Så ja. Nu har jag sprungit så. Ah, jag kanske ska ha... jag kanske ska ha förklotet där. Där. Eller inte alls. Ah, hata pussel. Nej, det gör ingenting. Hem. Det här var svårt. Så ja, nu hittar jag det. Oh my god. Det tog lång tid. Tack ska du ha. Och glöm inte, självförtroende är ja, ja, ja. Okej. Nu kan vi ta hand om stoppet. Yes. Så ja, bara lite till. Sådär. Njom. Yes. Nu när det är fixat, borde vi kunna använda hissen. Dags att bryta lite faskvarts. Okej, så vi ska bryta faskvart i nästa tillfälle. Det var tyvärr all tid jag hade för dagens avsnitt idag. Om ni vill se mer av Ratchet & Clank Rift Apart, så glöm såklart inte att likea, prenumerera och slå på notisklockan, så skulle jag bli glad. Men ja, som sagt, det var all tid jag hade. Och... så får ni ha en fortsatt trevlig dag, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det så bra, hej då!